Tja allesammans, välkomna till en ny video. Jag tänkte göra den här videon ganska kort. Eller jag tänkte, det blir ingen vlogg eller något, utan jag tänkte dra och gymma nu efter skolan. Jag tänkte att ni kunde få hänga med på det. För det här är ju såklart en gymkanal. Just nu sitter jag och käkar. Jag har gjort lite havregrynsgröt med schysst proteinpulver i. Till smaken, fan det är så jävla äckligt. Schysst macka. Så det är, ja... Väldigt mycket kolhydrater nu, bara för att... Jag ska köra bröst och armar, tror jag. Så det är bara för att få igång, verkligen. Och sen dricka ruggigt mycket vatten. Bara för att få schysst pump på gymmet, liksom. Ja, Hugo, han är oerhört sjuk just nu. Han ligger hemma och har feber. Han har ju typ gått in i väggen som 18-åring. Han jobbar ju så jävla mycket, så... Ja. Hans kropp säger ifrån. Så han är hemma och är sjuk, så jag tänkte dra och gymma med en polare vid namn Felix. Som jag sa tidigare, vi ska köra bröst. Så det kommer bli nice. Vi hörs sen. Ciao! Thank you.
Taking your time, work my mind.